Den där funkar det nog. Ja, ja, det är som det. Tror jag. Det är fredag och vi sitter här igen. Ja. Och ska försöka kika lite på hur det går i kursen. Ja. Hur går det i kursen? Ja, om vi ska tro på, vi har ju frågat, inte rätt sagt, du har ju frågat faktiskt de andra handledarna här hur det går. Och om man går på vad de säger så överstämmer väl ungefär det med din och min uppfattning, nämligen att det går väl rätt så bra på det stora hela. Det är rätt så splittrat. Ja. Och det brukar det vara faktiskt, men så är det ju. Det finns en del som har en liten högre tröskel att ta sig över här i ja, de första delen av kursen. Och sen andra som tar det där klivet kanske lite kvickare, men i slutändan så klarar alla av det på det ena eller andra sättet. Mm. Men känslan är väl ändå att de flesta är igång med, har kommit igång och i alla fall gjort ett par övningsuppgifter. Ja, om jag, nu har jag inte kollat det här på några dag, eller någon dag eller två kanske det är. Men jag försöker kolla lite på aktiviteten på lite olika sätt här. Och om jag ser liksom här på mina nuffror så är det ju 165 som är registrerade på kursen. Nu är ju registrerade andra uppropet igång också dessutom. Det har jag inte tittat än, men om vi tittar på en av delarna beträffande andra uppropet, nämligen om man har gjort en commit till något av de här reporna som finns i kursens organisation, så är det 121 av de här 165 som är registrerade. Mm. Av de här 165 då ska man också veta då att det är 145 som har talat om vilket GitHub-konto som man har. Och jag menar, det är ju första steget såklart för att visa att man är aktiv på kursen på något sätt. Men ja, det är jättebra. Vi är nöjda så långt. Ja. Och det är kämpigt som sagt i början, speciellt och kanske för er som är helt nya. Jag har sagt det förr, eller vi har sagt det förr, att det är mycket verktyg. Kan vara frustrerande med Git, men det är egentligen bara att nöta på. Jag kan säga det också, det är inte bara ni som blir frustrerade över Git. Ibland, ibland så, när ni har problem och frågar oss, så står vi ju där med och inte riktigt vet vad det är som har hänt och skett och varför. Precis. Vi hade lite föreläsning den här veckan också, va? Hur gick det? Jag hann väl nästan med det jag hade tänkt. Mm. Men de viktigaste bitarna hann jag med, och det var ju beträffande funktioner. Sen så är det ju lite frågor då, rent allmänt kanske, runt omkring det här med egentligen moduler. Men jag har inte pratat om moduler än ju. Nej. Men så är ju alla övningsuppgifter uppbyggda. Mm. Och för all del även examinationsuppgiften också vad det lider, nämligen att man så att säga kör koden ifrån en startfil och app.js, och koden som körs det ligger i source-katalogen och det är där som vi för tillfället är inne och skriver den mesta koden då. Och inte kanske så mycket i app.js om det nu inte framgår av övningsuppgiften att man ska gå in och ändra på någonting. Men det finns ju sådana här inledningsvis i alla fall to-dos kommentarer som man vet var någonstans det är meningen när man ska skriva kod. Mm. Och det är ju på, som du säger, hela början här bygger ju på att man skriver kod i funktioner som finns utanför app.js. Men däremot det kan ju ändå vara vettigt att jag tänker att vi kanske kan titta lite på någon uppgift idag där man får se lite hur hänger app.js ihop med source-katalogen. För jag upplever att kanske en del som jag har pratat med i alla fall har lite svårt att veta kanske hur kör man och hur testar man applikationen. Vi visade ju lite i förra videologgen. Ja, och det är väl kanske värt att ta upp det här med hur man kör. För det har ju varit en förändring i veckan. Ja, ja just det. Att vi har lite nya paket också. Ja, lite nya paket och det ser lite annorlunda ut beträffande skripten. Mm. Jag kan bara visa, nu har ni ju hittat till den här videologgen, men jag fick lite kommentar på att det var svårt att hitta dem, och det förstår jag för att de var inte så synliga. Så att om ni går in i Git, eller i kursboken här, så finns nu föreläsningar och under där vi ligger videologgar, så att här kommer ju den här veckans också att det dyker upp såklart. Och så fyller vi på där allt eftersom. Mm. Ska vi skifta över och kika lite då på den här uppgiften, och vi tänkte att vi tittar på den som heter Pretiny Tunes idag. Mm.
Och jag börjar i min terminal. Det jag har gjort nu är att jag har följt instruktionerna för att komma igång med den här övningsuppgiften och fått hem övningsuppgiften till mitt exercise-repo. Och det kan vi ju se om jag gör en cd.punkt här och så skriver jag en ls. Så ser vi att ja, det här var ju någon fil jag skapade förra gången. Kanske ni kommer ihåg. Men jag har min Simple Edition här. Jag har min Pre-Tiny Tune som är den vi ska titta på nu. Skulle jag också kanske ha Hello World. Då, men nu har jag gjort den på just det här kontot. Så jag går in i Pre-Tiny Tune. Så ett litet, vi kan väl, jag tycker vi kan smyga in lite sådana här pro-tip-grejer. Mm. Som... ni kommer att tjäna väldigt mycket tid på. Det är sånt här ni kommer att upptäcka ändå, men ju för desto mer tid tjänar ni. Två saker som är väldigt smidiga med terminalen, det är pilarna upp och ner. Har ni skrivit ett kommando precis och ni vill göra om det kommandot, då kan ni alltid bläddra bland kommandorna med pil upp och pil ner så att ni slipper till exempel skriva npn start, npn start, npn start, utan ni kan bara... En fråga som jag har fått som kanske kan vara värt det här, liksom det, är det någon skillnad att köra i den här terminalen kontra att köra i terminalen som finns i Visual Studio Code? Alltså det borde väl vara hyfsat samma? Ja, det är samma. Det är samma. Samma terminal som exekveras. Ja. Precis. Om man nu har det konfigurerat på det sättet. Windows-användare brukar råka ut för att, eller hur man nu ser på det, att man har PowerShell istället. Istället för den här Git. Men det kan man ställa in? Det kan man ställa in. Det är lite småbökigt, men under vissa förutsättningar så kommer upp också en knapp man kan klicka på. Längst ner till höger, där man kan få välja vilken terminal man vill använda. Jag har inte kunnat lista ut när den visas eller inte. Men det händer ibland, beroende på när man gör vissa saker. Annars så kan man ju såklart gå in och hacka det här i settings också. Men det tror jag inte vi ska visa. Nej, vi visar inte det nu. Men, en annan väldigt, väldigt praktisk sak är att om jag vill gå in i den här Pre-Tiny Tunes nu, då ska jag ju skriva cd, Pre-Tiny, och det blir ju ganska mycket att skriva. I det här fallet så kan ni använda tab-tangenten, och det är ju den, det är faktiskt många som har undrat var tab-tangenten sitter. Det kanske inte är så vanligt att man använder den längre. Men ovanför Caps Lock så har ni tab-tangenten. Och då skriver jag cd, och i det här fallet så har jag bara en katalog som börjar på p, och då räcker det att skriva ett p och så trycker jag på tab-tangenten och då fyller den på med resten här automatiskt. Då slipper man ju många felskrivningar. Ja, ja. Och sen är det bara för mig att trycka enter och så är jag inne i den här katalogen. Sen har jag, som jag sa tidigare, jag har gjort ett snabbkommando som heter code.punkt här, och det är bara för att starta Visual Studio Code ifrån den här katalogen jag befinner mig. Vilket gör det ganska så smidigt att komma igång. Sådär, någonting, så är jag inne och då ser ni att jag är i Pre-Tiny Tunes här. Då ska vi se här. Has too many active changes. Ah, just det. Det var att jag inte hade någon git ignore i den här. Det var ju knasigt, men ja, det får vi leva med än så länge. Och så kör vi. Ja, men det är ju jättebra. Det är ju därför det står 5K. Jag tror vi pratade om det här i förra bloggen. Vi bara repeterar lite. Första vi gör när vi kommer in i en sån här ny övningsuppgift är att vi kör en npm install. Så vi får installerat de här verktygen. Och där har du gjort lite förändringar från förra veckan. Ja. Jag fick ju inga varningar, men jag hade ju fått dem om jag hade haft en nyare version av NPN. Ja. Så är det. Du kanske kan plocka upp det under tiden som det här håller på att hända då i package.json, för det är där som de här ändringarna finns. Och det som jag har ändrat på här nu är alltså att dev dependencies, så står det lite andra versionsnummer här. Och nu slipper vi det här med att man kanske har, kommer jag inte ihåg vad det kallas då, osäker kod som kommer att exekveras. Ja. Och förutom det, om man fortsätter neråt lite här nu då, så hittar vi att det finns några fler skript. Förut så hade vi bara npn start och npn test. Nu finns det all, lint och lint colon fix dessutom. De här start och test, de exekverar man bara genom att skriva då npn start respektive npn test. Medan de övriga då, som inte liksom är inbyggda som standard, då måste man skriva npn run all, npn run lint och npn run lint colon fix. Men det där står faktiskt i den uppdaterade versionen av Hello World. Ni behöver ju absolut inte gå tillbaka och uppdatera övningsuppgifter ni redan har gjort, utan det blir som så att nya övningsuppgifter kommer att följa den här standarden. Varför har du gjort så här med all, lint, start, test?
Ja, det är många som upplever det bökigt här inledningsvis och för en del även kanske när man ser så här brukar det se ut när jag mina privata projekt egentligen. Det är inte så bra kanske att lägga ihop testerna ihop med att man undersöker och kontrollerar och verifierar så att man följer kodstandarden, utan det är bättre att ha det som en separat historia. Mm. Man brukar lite slarvigt uttrycka att man lintar saker och ting, alltså att man undersöker helt enkelt att man följer en kodstandard. Så det är därav lint. Mm. Vi kan väl visa på skillnaden. Om vi går in i källkodsfiden här då, så är det ju i det här fallet mf.js som vi, det är tänkt, den ligger i source-katalogen. Det är här det är tänkt vi ska implementera våra förändringar nu, och det är ju här vi hittar de här to-do-erna också. Att här ska du skriva kod, och det här är ett antal funktioner här som kommer att exekveras efter varandra, och vi ska skriva koden som gör egentligen uppfyller vad som står i kommentaren här ovanför. Det är de frågorna som vi också har fått här, det är liksom, hur körs den här koden då? Mm. Kanske vi ska ta och titta då på egentligen, vad är det för något som initierar det här? Om vi nu skriver npm start, vad är det som gör då att koden som finns i den här filen md.js exekveras? Vi kan ju börja i package.json då och titta på start. Ja. Och det vi ser här är att det står node. Och node är ju applikationsmiljö och det är kommandot. Det kan man ju skriva i terminalen, så kan ni ju direkt skriva node app.js om ni vill. Det är samma sak som att skriva npm start. Ja. Men det kan ändå finnas en poäng med att vänja sig vid npm start, för i kommande kurser så är det inte bara det här som kommer att exekveras, utan det kommer att hända andra saker, webbserver som drar igång. Mm. Så att npm start är en ganska bra start. App.js är ju den filen som körs, då kan vi gå in i app.js. Mm. Så det är här på den här raden som koden börjar exekvera, och sen kommer den att följa det här sekventiellt. Då händer något där. Jag tror vi var inne på det sist, va? Kort, i så fall. Ja. Vad händer? Ja, det den gör helt enkelt är att den letar upp den här filen som finns i source-katalogen, och så får vi vad ska vi kalla det då? En referens, får jag väl ta det ordet då, till innehållet i den filen, det som är utexporterat. Mm. Och det står ju bara mf där, men det efter man behöver inte skriva .js för det. Och det hade funkat implicit, om ni hade skrivit .js också. Ja, det är ingen skillnad heller. Den här .slash som står i början, det betyder helt enkelt den katalog vi befinner oss i. Så den katalog vi befinner oss i, sen går vi in i source och sen letar vi efter filen mf. Och man måste skriva det på det sättet. Vad bra att inte ni behöver skriva det ändå. Nej, utan det kommer ju senare i kursen. Mm. Då kan vi titta i mf.js bara för att se, du sa att någonting som exporteras, för här ligger ju en massa funktioner helt löst. Men om vi fortsätter längre ner här så står det exports här. Det är också någonting som kommer senare i kurset, men här definieras det helt enkelt. Var kommer den här filen att ge från sig? Nästan som returvärden i en funktion, men inte riktigt. Ja, i det här fallet så är det ju 9 funktioner som exporteras ut härifrån då. Men det kan vara som så att den här filen, md.js, innehåller många fler funktioner. Men det är bara de här 9 som man vill ska vara synliga utifrån. Och eftersom de exporteras därifrån och landar på det här objektet mf, eller i den här referensen mf, så är det med hjälp av mf sen som vi kan komma åt dem här, och det är det som görs här. Nu ser det väldigt grötigt ut när man tittar på det här. Och det är egentligen för att om vi kör den här npm start, så får vi se vad outputen blir. Så ser vi att vi får en ganska snajsig output. Vi får, det står undefined på vänstersidan och sen så står det ett grönt tal på högersidan. Och det är det förväntade resultatet då som man... Så tittar vi på den översta här, så står det round up, alltså vi ska avrunda uppåt. Om vi skickar in 12,4, då förväntar vi oss att resultatet här kommer att bli 13. Men vi får tillbaka undefined. Mm. Precis. Och det fungerar precis som vi diskuterade, att saknar en funktion, en returnsats, så returneras det undefined. Och de här tecknen där uppe på rad 12 där som lite skumma sakerna, det är bara för att det ska bli färgkodad utskrift. Precis. Vi skulle kunna, om vi inte hade brytt oss om den här utskriften såklart, så skulle vi kunna gjort en console.log, tatt mf.roundup, skickat in vad som helst här, kanske 128,5. Hur är det nu? Det är väl punkt, va? Ja. Det var så länge sedan jag skrev. Sådär. 128,4.
Och sen så väljer vi att skriva ut det och så sparar jag det där. Så kör vi en NPN start igen. Nu bara trycker jag pil upp och trycker enter. Om vi scrollar upp här så ser vi att ja, då får vi först en undefined innan all den här fina utskriften kommer. Så att det går ju att bara köra funktionen på det där sättet också. Och det är NPN start. Den bryr sig egentligen inte, den exekverar koden och går koden att exekvera så kommer den att exekvera den. Den bryr sig inte om det här med stil, om vi har några stilfel här. Jag skulle ju kunna tänka mig att bara skriva någonting här i. Return. Hejsan. Det var ju en felaktig avrundning av number kan man tycka. Men jag väljer att göra så. Dessutom så väljer jag att trycka in den där lite för långt. Och ha lite white spaces här emellan. Vi ser ju att jag får en massa varningar. Hur ska jag göra detta nu? Ja, för nu kan inte du demonstrera. Ja, vi får göra så här. Själv så tycker jag det inte så bra den där på. För då blir man inte medveten om alla de här felen man skriver. Ja, man fortsätter att göra dem. Jag tycker det är så skönt. Så. Då kan man ju skriva istället npm run lint colon fix. Så fixas det där. Vi ska se här. Varför får jag inte upp den? Nu är det den här nya som jag inte är van vid. Har du konfigurationsfilen. Där måste det vara. Här, autofix on save. Så, vi tar bort den. Så går vi tillbaka. Sen. Nu sparar jag. Och då autofixar den inte. Så kanske man har det då. Om jag kör en NPN start här. Ja, det funkade ju precis som tidigare. Men vi ser att nu den här roundup, den returnerar hejsan. Oavsett vad man skickar in här så får man hejsan tillbaka. Mm. Ja, det är ju inte så konstigt, för det är ju det jag har skickat ut här. Skulle jag göra någon sån här grej, number plus 10, köra den igen, ja, då är det ingen sträng som kommer ut utan då blir det ju ett tal, alltså 12,4 plus 10 som den returnerar. Så att här är ju er uppgift egentligen då att fundera på hur ska vi lyckas ta det här numret som kommer in och få det att avrundas uppåt. Och där kan väl tipset vara att titta på lite inbyggda funktioner som finns. Man kan ju slå i taket och man kan ju trilla i golvet och allt möjligt. Precis, och det kanske till och med står lite om det. Det kanske till och med står. Så vi fokuserar inte riktigt, på att lösa uppgiften nu, utan vi tittar snarare på de här sakerna runt omkring. Och det är alltså meningen att man ska använda de inbyggda funktionerna. Man ska inte hitta på något eget här. Det här var ju att köra NPN start. Den kör ju inga tester egentligen. Nej. Även om man kan se att det här är en liten manuell test. För att vi kan i alla fall manuellt jämföra om resultatet är korrekt. Då har vi den här NPN test. Då ska vi köra den då. Och se vad som händer. Ja, då får du då får alla vi, fel. Får vi alla fel här som är på alla tester. Is even, is odd, is equal. Det här är lite sådana här som ska göra. Så då får vi väl bläddra upp här då. Och kika lite. Och här ser vi ju i alla fall att det har börjat hända någonting. Nu ska vi se vad vi är. Ja, där är sammanställningen då. Ja, här ser vi. På test 1, då anropas roundup. Den anropas med 12,4. Den borde returnera 13. Men här säger den då att nej, det här stämmer inte. Nej. Helt enkelt, det är fel på testet. Vi förväntade oss 13. Men resultatet blev istället 22,4. Så att här har någonting gått fel. De här testerna uppfylls inte. Om jag däremot skulle skriva rätt så skulle det bli grönt och så skulle vi kunna gå vidare. Nej, den skulle inte dyka upp här i den här listan helt och hållet. Men det som händer nu och som kanske inte hände tidigare, det är ju att när jag kör en NPN-test så funkar faktiskt testerna och ingenting annat. Och ingenting annat. Nej. Och då kan ni jobba med de här. Men ni kommer ju kanske göra vissa sådana här fel. Så då kan du ta och köra det då. Men om vi kör, ska jag köra en NPN run all kanske? Bara för då ser vi hur det såg ut tidigare. När ni känner er färdiga med en sån här övningsuppgift, då kan det väl vara schysst att köra en NPN run all. För då får ni verkligen ett kvitto på att allt är okej. Nu kommer den här att klaga på, och det ser ni här va? Att jag får massa obegripliga fel, och så får vi gå upp här och då ser vi att jag har en expected indention of 2 spaces but found 5 på rad 19, alltså den här, jaha, där hittade 5 mellanslag, det skulle varit 2. Visst, då kan ni ju, om ni vill, börja manuellt och rätta de här. Men då hade vi också, om vi tittar tillbaks i package JSON, då kan man gå in och titta om man inte hittar eller kommer ihåg vad de heter, så finns det en som heter lint och en som heter lint fix.
att bara köra lint, det gör väl i praktiken samma sak som när jag körde ål. Ja, det blir exakt samma sak. För den avbryter när man kör ål så fortsätter den inte efter att den har misslyckats. Så den visar alla stilfelen återigen. Men om ni vill så kan ni då köra NPM run, skriver man så? Ja. Fix. Och då kommer den inte bara att testa om det hittar något fel, den kommer också åtgärda felen. Ja, det är inte försöka. Försöker inte alla fel som man kan fixa, och framförallt så är det viktigt också att i det här läget att man har sparat allting. Mm. Och det ser vi nu. Nu har de fixat till min fel och satt den ner. Men där nu händer ju samma sak när du kör run, eller NPM run till lintfix, som du gjorde när du sparade tidigare som du stängde av. Precis, så jag väljer att ha det där istället. Så nu verkar det inte som att den gick ändå. Jo, det gjorde den. Jag fick bara en massa fel där nere. Men här kan ni ju se nu igen. När jag kör NPM run all, då får vi upp de här testfelen. Och det är ju de här ni ska testa emot. Men när ni sitter och precis i början när ni utvecklar, då kanske man inte vill köra NPM-test hela tiden, utan ni kanske gör någon sån här grej. Det kan ju vara bra, vi kör en console.log, för jag vill testa vad är det som skickas in, vad har number för värde. Mm. Vi kan återkomma till debuggen, det här är ju kanske ett sätt att göra det på då. Ja, det där är för dinosauriernas sätt att debugga. Och mig ibland. Ja. NPM start kör vi nog, om vi skippa testerna, vi är inte riktigt där ännu. Vi har liksom inte ett resultat, utan vi vill bara se vad som händer här. Då är den här utskriften lite enklare. För då ser vi här, okej, 12,4. Ja, då kanske vi var osäkra. Var det där verkligen? Då brukar jag göra någon sån här. Här! Det här är verkligen dinosauriers sätt att göra det på. Då kör vi den igen. Då ser vi, här, där var det mitt värde. Det var 12,4. Det körs igen, funktionen körs två gånger, just det. Och då kan vi titta i app.js, så kommer vi troligtvis att se att Roundup körs ju faktiskt två gånger. Så är det inte konstigt att jag får ut det där två gånger. Du tycker inte om att jag gör sådär? Nej. Hur ska jag få reda på vilket värde number har? Ja, för det första så behöver man inte konkatenera strängarna när man använder konsollog. Man kan separera med komma också. Men det är bättre alltså att vänja sig vid att jobba med debuggen, för då får man en helt annan förståelse. Och när man kör debuggen dessutom också då så kan vi också titta på alla variabler och deras värden. Mm. Och det är det vi är intresserade av i det här fallet. Och titta på en parameters värde. För number i det här fallet är ju parametern som tar emot det argumentet som vi har skickat in hit. Så är vi intresserade av just att köra det här då fram till och med när vi är inuti funktionen Roundup, då sätter vi helt enkelt en brytpunkt där. Och det gör man då genom att gå ut till vänster i editorn här. Och tills det dyker upp en liten dovt röd prick, och sen kan man klicka en gång då så har man satt en brytpunkt där. Mm. Varför? Ja, men om det är den funktionen jag är intresserad av, då är det väl bättre att sätta brytpunkten på röratorn. Ja, det kanske funkar det också. Vi provar. Ja, vi kan testa det sen. Vi kan testa här först, på rad 19, här inuti funktionen. Då behöver vi också, nu ska vi se här. Hur blir detta nu? Ja. När jag kör maximerat sådär. Jag är inte riktigt beredd på. Ja, just det. Nu har jag tittat på så många som kör Windows. För då har man väl... Ska det inte finnas någon rad här uppe? Med... Eller vänta, har jag... Var kommer... Nej, den är ju där. Jag måste ju gå över till debuggläget här. Mm. Och här får man ju nu ställa in lite inställningar. För det är inte gjort någon inställning här. Det finns ingen konfiguration från början. Och det ser man på den lilla orangea pricken som sitter där på kugghjulet. Mm. Så den är orangea. Ja. Så jag väljer att lägga till en konfiguration. Ja. Här finns det ju lite olika, trodde jag att jag skulle få upp och välja, men det fick jag inte. Ibland får man göra ett val, det beror på lite vad man har installerat i Visual Studio Code. Ibland får man välja vilken typ av debugmiljö man ska använda sig av. Och då ska jag nu såklart i den här kursen välja Node. Ja, Node, och jag tror det står Launch Program till och med, om man får flera val. Så ta Node och Launch Program. Det finns massvis med andra saker man kan göra där också. Men Launch Program. Och då ser vi att Workspace Folder, det är där. Vi den har aktuella katalogen. Ja. Alltså där. Och den ska köra app.js, och det är ju mycket riktigt det vi vill göra. Ja, och den här informationen hämtar den faktiskt från Package.json. Ja, sedan.
Nu har vi en launch program färdig här. Då kan jag stänga ner den där filen om jag vill. Och sen kan jag bara trycka på play-knappen när jag vill köra igång debuggen. Det finns säkert ett snajsigt snabbkommando för det där med. Då ser vi att vi får en liten gul symbol här ute. Att nu har debuggen stannat på rad 19. Mm. Första gången den körs. Det här this object kommer vi till lite senare i kursen. Ni kan ignorera den för nu. Men vad ni kan slå fast är att ni ser att här finns er parameter nu, number. Och den innehåller i det här fallet värdet 12,4. Och det är för att det är den första. Det är den helt enkelt den första här som första gången den här funktionen exekveras. Sen kan man ju vilja undersöka lite vad som händer mer i detalj. Nu har vi inte så mycket kod här, men man kan nyttja de här pilarna eller lära sig snabbkommandorna för dem. Step into, ja men då dyker man in. Då hoppar man in i en funktion. Den är till exempel, är ni väldigt intresserade av vad en konsollogg gör till exempel, så kan man ju gå in och följa exakt vad som händer inuti konsollogg. Vi kan faktiskt se vad som har hänt exakt, för att varför vi hamnar här. Det finns ett litet fönster där nere som heter call stack. Ner till vänster. Där har vi den. Och det händer ju en massa saker här under huven. Som vi inte ska gå in på. Men det är det som är anledningen till att vi har hamnat här i alla fall. Så där kan ser bläddra vi oss tillbaka. Ja, där var ju liksom det är ju där som vi hittar, okej, vi hamnar i den här funktionen eftersom det är det här som anropet skedde. Och då är vi ute i app.js helt plötsligt. Och kan se, vad är det som har lett till att vi kom till just den här funktionen Roundup? Sådär. Om jag stegar ett steg nu så tyckte jag det var en rätt snygg feature som de hade i den här debuggen. Att den faktiskt går ett steg framåt och vi kan nu se här också vad är det som kommer att returneras nu. För nu har det ju så här, number är ju 12,4, men vad är det som returneras? Är det 12,4 eller är det 12,4 plus 10? Är man osäker? Då kan du titta, det är 22,4 som returneras. Fortsätter jag stega nu, då kommer vi att hoppa ut tillbaka ut i app.js. Nu kommer jag att ta step into, utan jag kommer att ta step over. Så kommer vi att hoppa ner på nästa rad. Och väljer du step over, vi kan strunta ner, vi kan hoppa in i den istället igen. Ja, precis. Frågan är om jag inte kommer in i konsollogg. Jag gör inte alls det för att vi kommer in i roundup här nu, om jag trycker in där. Nej, det gjorde vi inte. Nu har vi hamnat på något roligt ställe, men det är bra. För så här kan det bli. Nu har jag hamnat i, vad är det här då? Det har någonting med setupen av konsolen. Troligtvis har det här med den här utskriftshistorien att göra. Här vill jag ju inte vara. Nej, men då får man snabbspola framåt. Antingen kan vi då hoppa ur den här, men då vet man inte riktigt kanske var man hamnar. Vi kan ju prova. Hamna på rätt ställe. Men annars, ett annat alternativ då, om man nu snurrar in sig långt någonstans, det är ju att man trycker på continue för att fortsätta den till nästa brytpunkt om man har satt någon sådan. Och vi hade ju satt en brytpunkt på rad 19 så den kör dit. Och nu kan vi se att den här gången är numret 132,9. Om vi stegar ett steg så ser vi att returvärdet i det här fallet blir 142,9. Och jag kan tycka att när ni börjar med loopar och sådär nu, när man har få loopar, if-satser, då är debuggen väldigt pedagogisk i att ni kan stega och se exakt vad som händer i varje steg av for-loopen och i varje steg inuti blocket av for-loopen. Och då kan man säga så här, då är det ju viktigt också att man lär sig det här, eller börjar försöka lära sig att man ska skriva så lite som kod som möjligt innan man börjar prova saker och ting. För ju mer kod man skriver, desto större är risken att man gör någonting tokigt så att det inte fungerar alls. Och då, vad ska jag börja reda här om jag nu har skrivit in 10 programrader i kod? Var någonstans är felet egentligen? Utan man ska försöka skriva så lite som möjligt och verifiera att nu fungerar det så som jag har tänkt att det ska fungera. Ja, det är ju egentligen debuggen. Sen när ni har debuggat färdigt ska fortsätta skriva kod, då kan det vara smidigt att stänga ner debuggen så den ligger igång. Man säger, så kan ni bara starta den igen när ni vill testa mer. Nu när man jobbar i debuggen då får man ut alla utskrifterna i debug-konsolen här också. Är det som så att man inte vill skriva npm start här i terminalen då liksom för att exekvera koden, då kan vi ju göra
kan vi faktiskt göra på ett annat sätt också. Mm. Jag undrar hur vi kommer dit. Har du någon meny framme här så kan vi gå in i debug-menyn. För då hade vi motsvarande det som Johan gjorde nyss när han klickade på den här gröna play-knappen. Det var att han gjorde start debugging. Men det finns något som heter start without debugging. Och det som händer där det är ju att koden exekveras men den bryr sig inte om några brytpunkter överhuvudtaget. Så om man väljer det kommandot, då kommer den ju att skriva ut inuti utvecklingsmiljön här i debug-konsolen också. Mm. Så det kan ju vara ett bra alternativ. Ja, det är ett annat alternativ. Ja. Jag tenderar att alltid nästan, men det här är lite olika skolor. Ni kommer använda Visual Studio så himla mycket nu under det här första året. Så jag kan nog rekommendera att lära sig de här som vi har visat. Jag kan väl säga, jag har ju suttit med Visual Studio eller mot de tidigare versionerna sedan 93. Precis. Så ja, jag är lite miljöskadad så jag väljer ju att använda det här kanske på ett annorlunda sätt än vad du gör. Ja, och jag är kanske lite mer, och ni kommer träffa på John senare som är ännu mer extrem i att man kanske hellre lär mig de här kommandorna. NPN start, NPN install, för oavsett i vilken miljö jag sitter så vet jag att de fungerar på samma sätt. Det är egentligen samma resonemang man kan ha kring Git. Jag försöker att, här kanske Mats håller med mig lite mer då, att man försöker använda terminalkommandon så mycket som möjligt till Git. I alla fall i början. Nej. Så jobbar inte jag själv. Nej. Det är bara under kursen jag gör det. Ja. Ni ser ju den där symbolen som det står 5K på där. Här hittar ni Git. Ja, här kan man ju göra allting man kan göra med kommandon, kan ni göra här också. Och det är egentligen ganska enkelt. Ni skriver bara ett meddelande här. Boop. Och sen så trycker ni på den där bocken. Då gör ni en commit. Och ni trycker på den, då kommer ni att synka det här mot GitHub. Ja, eller så kan man då titta lite på symbolerna som är längst ner. Men nu är de inte längst ner till vänster. De är i det blåa fältet. Ja, där ja. För där står det nämligen att vi jobbar gentemot masten och vi har, sen nu är det ju bara en upload-figur eller pil där, men där kommer upp symboler för att nu är det dags att, nu har vi commits gjorda som inte man har gjort push på. Och då kan man bara klicka där nere så fixas allting. Men precis. Det finns jättemånga olika alternativ, men för stunden, för att ni ska verkligen förstå vad det är som händer och sker, så är det definitivt bäst att skriva de här git-kommandorna i terminalen. Ja, jag håller definitivt med. Jag har mina knappar slutat funka. Det är bra. Så det gör kanske inte så mycket konstigt. Nej, för jag vet inte, har vi så mycket mer egentligen idag? Jag kommer inte ihåg vad vi sa innan. Vi gör ju alla, skriver ju alla några manus där, utan vi bara pratar lite löst om det. Men det var väl de delarna, va? Ja, jag tror nog det är så. Glöm inte det andra uppropet. Nej, precis. In i My Moodle. Ni hittar det direkt. Ja, den ligger ju överst där. Ja. Bra, så ses vi. Och då. Nej, vad gör vi nästa vecka? Vi har föreläsning. Ja. Vad pratar du om? Det har inte jag kollat på faktiskt. Jag sitter och håller på att skriva lite annan kod för tillfället. Det kan vara arrayer kanske. Det kanske gör just det. Arrayer är det ju. Jag menar, så som det är nu har vi bara jobbat med ett värde i taget. Men det kanske inte vi vill göra alltid. Utan vi kanske är intresserade av att jobba med en samling med värden istället. Och då jobbar vi med någonting som heter, eller som vi kallar array. Mm. Precis. Men det tar vi nästa vecka. Nu tar vi lite helg tycker jag. Ja. Ha en trevlig helg på er. Ja. Hej.